Att vara människa kan vara svårt. Livet ger oss svåra prövningar. När man är med om en händelse som är mer än vad man tycks klara av, då kan man drabbas av en psykisk kris. Även om krisen framkallar en outhärdlig smärta och det känns hopplöst, så har människan ändå en fantastisk förmåga att kunna klara av det mesta. En psykisk kris kan drabba vem som helst. Det kan orsakas av ett sjukdomsbesked som förändrar allt. Eller en olycka, eller att någon man älskar avlider. Jag kan inte nog betona att alla reagerar annorlunda. En psykisk kris är inte bara påfrestande psykiskt utan även fysiskt. Det går inte att på förhand veta hur man själv eller någon annan kommer att reagera. En psykisk kris delas vanligen in i fyra olika faser. Chockfasen, reaktionsfasen, bearbetningsfasen och nyorienteringsfasen. När händelsen först har inträffat inträder chockfasen. Och beroende på vad det är som har skett så varar den här fasen olika lång tid. Det kan vara sekunder eller timmar. Sällan längre än ett par dagar. Här är det svårt att ta till sig information. Många begriper först inte vad det är som har inträffat och blir handlingsförlamade. Personer i omgivningen kan då felaktigt tro att den drabbade är oberörd, vilket såklart inte är fallet. Andra drabbas av panik och vill fly. I reaktionsfasen så blir händelsen mer verklig och man börjar förstå vad det är som har inträffat. Vilket då såklart också väcker starka känslor. Man kan bli rädd, börja gråta, lägga skulden på sig själv eller någon annan. Det är inte ovanligt med så kallade flashbacks, både när man är vaken eller drömmer. Att man återupplever minnen ifrån händelsen som också då förstås väcker starka känslor. Reaktionsfasen pågår ungefär 4-6 veckor. När det akuta skedet är över så inleds bearbetningsfasen. Beroende på hur omtumlande händelsen har varit så pågår den här fasen mellan månader till år. Det som man tidigare kanske har förnekat börjar så småningom att accepteras. Först nu kan man vända blicken framåt och inte helt upptas av det som har skett. Successivt börjar nyorienteringsfasen. Fasen har ingen tydlig början och egentligen inget slut. Även om man inte har glömt det som har inträffat så hittar man en väg framåt. Känslor av smärta, ångest och förlust finns kvar men de är hanterbara. Hur möter man en människa som befinner sig i en kris då? Ja, det är inte en enkel fråga. Framförallt eftersom vi alla har olika behov. Många har dock ett behov av att få återberätta händelsen, ofta flera gånger, vilket gör händelsen lättare att bearbeta. I chockfasen så har den drabbade ofta svårt att fatta kloka beslut. Se därför gärna till att han eller hon inte är ensam, utan har anhöriga eller andra människor i omgivningen som kan stödja och lyssna. Många gånger är det en balansgång. För mycket intryck och kommunikation kan vara svårt för den som har drabbats. Somliga behöver närhet, andra inte. Exakt vad som förväntas av dig som medmänniska är omöjligt att säga på förhand. Det viktigaste är att finnas där.